Nej, men jag kommer ihåg, för min bror ville gå fotbollsgymnasium. Och min mamma bara, är du dum eller? Jo, du måste gå till skolan och lära dig matematik. Jo, men vad, det beror på vad det är för skola. Men man lär sig. Det är inte så att du går dit och bara, det här är en puck. Och så kommer det, receptionen. Jag kommer till receptionen. Och så säger hon i receptionen, hon bara, ah, hej. Nej, fick du inget jag snabbt. Sverige, vi har samlats för att återigen bringa tillbaka Sveriges enda talkshow. Då är vi igång, säsong 5. Det är en applåd tycker jag. Ska, tack. Ni får också applådera publiken om ni vill. Tack. Tack så mycket. Välkommen, Berus. Stor publik, jag läckte det. Rad 7 där borta. Det är bra. Mitt namn är Anders Olmira, med mig gör att har jag som vanligt min persiska vapendragare Berus Badre. Hur mår du bara? Jag mår bra fan, alltså, det ska bli nice att dra igång en ny säsong. Ja, vi har ju storslagna planer i den här säsongen. Vi måste också säga att förra säsongen, vi la ju ribban ganska högt. Ja, för att, vi, det är lite problematiskt för oss inför exakt. Den här säsongen. Men nu vi har ringt Hollywood. Och vi har sagt, listen to me Obama, come here. Nej, men vi har en eventuell Hollywood-skådis på väg in. Vi måste få tag i Annika från Älskar, älskar inte. För att hon har, vi fick 10 000 likes. Så att Chocamoland ska vi få tag i. Det gick på finns... 15-20 timmar. Ja, så henne måste vi få tag i. Men jag satt och tänkte så här. Hur ska vi ha en stark start på den här säsongen? Mm. Hur ska vi ha någonting som är liksom värt det? Mm. Och då satt jag och tänkte, vad har vi hemma som man säger? Och vår gemene manager, Robin Svensk, han är inte bara manager till oss. Han är också manager till Mauri. Och sen ett litet tag tillbaka, en månad ungefär, också till kvällens gäst. Exakt. Eller dagens gäst. Som är inte vem som helst, utan hon är en enastående kvinna i sina bästa år. Hon är en OG-youtuber. Alltså jag ser ut som ett föl i jämförelse. Och just nu är hon högaktuell med att programleda succéprogrammet Hotell Romantik. Och vi ska prata om det och mycket, mycket annat. Mina damer och herrar, jag välkomnar Kristina Keo Petrushina! Tack snälla. Alltså jag hade ställt mig upp och sagt hej och sånt, men det är inte så jävla skönt att de är nya fotonerna. Ja, det är ju ingen Hollywood-skådis som går in här. Nej, det är inte Annika från Älskar, jag tänkte inte. Jag tänkte säga i introt. Hon älskar korv, men jag tänkte att det kanske låter lite fel. Men kan du utveckla alla, kan du, det här? Alla liksom så här Gunnar och Sven-Ingvar bara, ja. Då stannar jag. Men du gillar ju korv i form av äta korv. Ja. Alltså bratwurst. Och berätta om din kärlek till korv. Kan du några fler korvsorter? Jag kan chorizo. Cabanos. Cabanos. Ost och bacon. Men alltså men kan vi bara prata om att det ändå blivit ganska hypat kring det här med korv, ja, eller? Ja, men jag älskar korv. Nej, men det är helt otroligt. Ja. Jag känner mig lite sådär, det är ju en fluga som jag är glad för att den har kommit hit. Men du och jag var ju faktiskt på lite av en korvdejt. Och käkade på, men vad kallar man det då? Korv? Jag köper det. Men vi käkar på en ställe som heter Korvbyrån, som är nytt, som var väldigt gott. Det var bara det jag ville säga, tack för mig. Du var på nu kommer Aftonbladet skriva rubriken. Du var på dejt och Keo var där, eller? Ja, exakt. Jag var på dejt med korven, jag menar vad du tänkte. Nej, men vi hade en liten söndagslunch, det var trevligt. Nu är vi där och pratar om hotellromantik. Vad fint ni har gjort det liksom med filmkväll med lite kol och så här chips i skålen. Ja. Och, men kan du berätta om det här succéprogrammet? Ja. Det kan jag göra. Bella, han vet inte vad det är. Nej, alltså, ingenting mot det. Jag är dålig på att kolla på program generellt. Hela din karriär går ut på att du ska kolla och recensera grejer. Jo, men det gör vi när vi reagerar. Så det är första gången jag ser det. Så när vi börjar reagera på Hotell Romantik någon gång, då kommer jag se varenda avsnitt. Men det är väl helt rimligt, tänker jag, att du inte har sett det. Då är det ju så jättekul att få din första reaktion på om vi kanske kollar på någonting. Ja, men jag har hört att det är alltså, kärlek. Det är äldre. Människor som hittar kärleken. Eller de ska ha tanken att de ska hitta kärleken. Åldersgränsen är ju 65 plus. Det är 28, 14 herrar och 14 damer som checkar in på ett jättevackert hotell i Alperna. Mm. Och det blir ju som ett enda stort kosläpp, kan man säga så. De får roa sig själva i 8 dagar, så får man se vad som händer. Alltså är det någonting jag vet om gamlingar? Alltså jag känner en tjej som jobbar på ett ålderdomshem. Okay. Och hon bara, jag längtar tills jag blir gammal. För de här, det är som råd oss här, sa hon. Är det så? Alltså de har ingen tid att spilla det. Så de är så, nu ska vi... Men alltså vadå, menar du att de gör dem romantis? Ja, i Hotell Romantis. Romantis. Men är det inte så att gamlingar är jävligt pang på?
Men gud, nu är inte jag rätt person kanske. Åh, skål. Hörrni, skål, vad trevligt skål, att vara här. Nu är inte jag rätt person kanske att, alltså, så att dra alla över en kam. För det är precis som... Sen tycker jag... det är lite konstigt att så här... Det är som att säga, är alla ungdomarna pang på? Det är ju lite sådär, det har blivit en lite konstig, har jag märkt med det här programmet, ålderism. Att man pratar om dem, ja, som att det vore liksom människor från en annan planet. Det här är ju liksom vi, fast bara äldre. Vi var okej. Vi var bra poäng alltså. Det, men de är det, har de varit så många gånger? Så det är verkligen upp till var och en. Får jag ställa frågan rätt ut? Ställa frågan. Har de haft sex? Det får man ju avgöra själv. Alltså, det får hur man kan man få avgöra det själv? Det känns som att det måste ju ha skett. Men vem är jag att sitta här och säga vad som sägs bakom stängda dörrar? Det är ju vuxna människor. Men de itkar inte samlag i programmet? Nej. Okej. Men jag har ju, hur mycket vågar jag säga, jag har ju skaffat öronproppar efter resan. Är det sant? Är det sant? Jag ska bli gammal och vara med i Hotell Romantik. Och det är inte för att de spelar trummor som hon har skaffat öronproppar. Spela högljuck schack. Ja. Men vad var det som... Stickar jättehögt. Det här programmet har blivit en supersuccé. Mm. Alltså det är väldigt, väldigt, väldigt mycket människor som tittar på det. Ja. Vilket är väldigt kul. Grattis, men fan är som dig. Inte för att jag förväntar mig något annat. Men hur känns det för dig som är... För du programleder ju det här. Hur mycket mer så här, rena... Alltså säsongsbaserade programledarrollen har du gjort? Inte så jättemycket. Alltså är det nytt för dig att programleda tv? Men nej, det har jag ändå gjort några år. I olika format. Både studieprogram som typ Talang, men också när jag tågluffat genom Ryssland och talkshow och sådär. Men den här typen av relations-tv har jag aldrig gjort, så det var ju skitläskigt. Yeah. Hur är känslan för dig som är så här, nu jävlar har jag gjort något fett liksom? Men alltså, det är inte tack vare mig, va? Alltså det är ändå 28 deltagare. Men tack vare mig som alla kollar på det här programmet. Ja. Nej, det är... Jag är så himla bra när jag säger välkommen. Du är på såhär tack-turné nu. Tack så mycket, tack. Åker runt på olika städer. Tack, nästa. Välkommen till Hotell Romantik. Ja, det är jag. Det är jag, välkommen, tack. Superstjärna. Alltså jag är ju också 0,5% av det här programmet. Det är ju inte tack vare mig det har blivit bra, utan alla liksom gäster som är där. Det är tack vare Roger, Monica, Merja, Otti. Alltså, jag tycker bara det är kul att få vara med och kanske skapa lite pretentiöst sagt tv-historia. Ja, det är fett ju. Ja. Men för en fråga, så har du flera 65-plussare som känner igen dig nu på stan eller? Ja, men det är så sjukt, för att det är målgruppen som tittar primärt är ju 35-40. Jaha, det är så? Ja, det är väldigt roligt. Men jag tror att vi, alltså så här, nu höjer jag upp våran ålder, men vi kanske så här, vi har ju så jäkla mycket att lära oss utav människor som har levt längre. Och det tror jag, den kritiken som jag har läst som har kommit in till programmet är väl, åh, ska hon komma där, en 90-talist som är en tredjedel så gammal som de är och ska lära dem om livet? Alltså nej, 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 så är det verkligen inte. Det är snarare jag som var där på liksom upptäcktsresa och bara berätta allt du kan. Men vi har lite klipp som jag har förstått det från vår osynliga producent idag som har mössan på sig. Vilket klipp ska vi kolla på först? Det här? Ja, från men... första avsnittet kanske, när de kommer till hotellet. Och jag står vid damerna och de ska åka upp till bergen där herrarna står och väntar på dem. Och det här är deras liksom first impressions. Okej, vi trycker play. Så här då, alltså det kanske kanske jag inte alltid passar till alla, ja. Jag tror och hoppas att det finns någon som jag blir lite pirrig i kroppen och tänker, jäklar, det där var en man för mig. Jag har en favorit som jag vill skulle se ut, och det är George Clooney, De grå tinningarnas charm. Det skulle vara något för Maud. Jag har ju fått många yngre män som har vill att vi skulle ha ses och så. De är okej människor också, det är inget fel på det, men det blir ju liksom inget mer än så. Och sen har jag väl upplevt att många som är över 60, många vill ha yngre kvinnor. Och då var det här perfekt, för här vet alla att här är det 65 plus som gäller. Då ska jag inte gå på den som jag blir kåt på. Oj. Jag ska ta någon som jag inte blir det på. För det är det jag har blivit lurad av hela livet. Hon lär till sig redan i intervjun. Och så blir det liksom pannkaka. Men hon har ju rätt. Och de snälla, fina männen har jag alltid skippat.
Hon ska alltså inte gå på den och bli kåt på. Nej. Och sen får man ju se mammad som säger så här, kvinnor vill ha hårda män, stenhårda män. Okay. Men hon har, jag tycker det är ganska fint för att det är många som resonerar så. Mm. Alltså nu ska gå på liksom Photoshop-ytan. Men jag tror också det finns ganska många 65-plussare som är ensamma. Ja, garanterat. Som går på typ så, singelmingel. Mm. Men jag tror också att så här, folk som är äldre, alltså vi, de som är yngre har ju mer alltså, sociala appar och sådär så de kan liksom använda sig av. Jag kan tänka mig att äldre, de kanske inte är lika bra på att dejta, eller? Jo, men liksom den här helheten, vad det nu finns för appar. Jag menar, vad fan, vad gör en 65, eller vart hänger en 65-plussare? På bingo. På bingo. Bingo, ja. Hemma hos bingo du med. Hemma hos bingo du med. Det är ju rimligt. Men så här, jag tänker också att jag är så glad att jag gjorde det här för att jag hade väldigt mycket fördomar som jag skäms över som ändå blev krossade med det här programmet. Och som Monica där sa att folk har ju avsett till henne, yngre killar swipa höger och bara, är du född 1970? Eller är du 70? Jag fattar inte. Så att, alltså det finns ju också ett sug och längtan, livet har inte slut efter nej, 60. Nej. Men jag måste fråga dig, vad har du liksom, du sa att du ändå kom till lite insikter och sånt där. Vad, kan du säga någonting som du bara, fan det här ska jag tänka på? Utbilda oss. Ja, utbilda oss. Men att jag har haft en väldigt stereotyp och gammalmodig syn på hur livet blir efter pension, tror jag. Var du mer eller mindre taggad på att bli pensionär? Alltså jag vill bli pensionär när jag blir stor. Nej men alltså det är ju jättehärligt att bara, men det är också så många så här tuffa, fattar ni folk som har spenderat hela sitt liv med en bästa vän? Ja. Och sen lever ensamma, det är ju jättekonstig omställning också. Jag tycker det är skitmodiga deltagare som har sökt. Verkligen. Kommer det bli en säsong 2 eller? Man kan söka till säsong 2. Kan man söka nu? Är det så? Ja, det kan man. Kan man söka om man är under 65? Alltså, du hade varit kanon. Jag frågar åt en kompis. Du hade varit kanon. Jag tror också det. Ja. Hur hade du skärmat, alltså på en första dejt? Tänk att du är på en rodelbanan. Med hallongrottor och nyponsoppa. Vadå hallongrottor och nyponsoppa? Sådana kakor. Med nyponsoppa. Jag skojar med dig. Men, jag kan inte skärma kvinnor i min ålder. Hur ska jag skärma till här? Men jag frågar till Keo. Om du skulle gå på en första dejt med en person. Mm. Vad är bra första dejt? Inte hallongrottor och ny på soffan. Jag får gå tillbaka till det. Välj en av dem. Hallongrottan bara åtminstone. Men då, vad är en bra första dejt? Ja, men om någon ska så här, imponera på dig. Klättra i 4 timmar. Men först 2 timmar. Det är bra, våra gäster såg av våra andra gäster. Det är bra, trogna tittare. Klättra 4 timmar, ja, okej brorsan. Det är... Men okej, vilken är eran största mardrömsdej som ni har varit på? Uff. Det känns som att du har historier. Ja, men jag hade tittat lite. Ja, berätta. Mardrömshistoria. Alltså det var en tjej en gång som visste allt om mig. På liksom en obehaglig nivå. Så att jag blev liksom rädd. Hon hade din Wikipedia som en startsida på telefonen. Nej, alltså, det var alltså, så här. Det är en grej om folk har lite koll. Det är ändå lite så. Men alltså, jag tog på mig ett par solglasögon. Och det här var ett par speciella solglasögon jag hade köpt i München. Och det var så här superlimited. Jag hade jättemycket tur att jag fick de här solglasögonen. Och så gjorde jag en vlogg om det här. Och så tog jag på mig de här solglasögonen. Och då sa hon, där är de solglasögonen du köpte i München för 5199. Alltså så. Men det kan hon ju inte. Alltså jo. Förlåt. Jag blev rädd. Hon dödade ju hela kvinnliga stalker-communityt. För jag ska avslöja en hemlighet om oss kvinnor. Vadå? När vi går på en första dejt, vi har koll på allt. Ja, ni är FBI. Vi har koll, vi är FBI fucking är. Alltså såhär, vi vet hur många kvadratmeter var din lägenhet var. Vart din mamma var på semester för 2 år sedan. Men man måste play it cool. Men det känns som att du som kvinna måste ju ha någon form av sjukhistoria på lager. Verkligen. Där du har varit på dejt och så är du bara, vad i... helvete. Jag har tyvärr inte så tråkigt. Eller så tråkigt. Men jag har alltid jättekul. Exakt. Hon bara, sitter med att döda dem. Så det tar slut ganska snabbt de här dejterna. Men om en kille får säga så här, ska vi gå på dejt? Och du bara, okej. Okay. Mm. Och sen, så här, vad är ett bra förslag? Vi ska lära våra tittare. Mm. Vad är ett bra förslag och vad är ett jättedåligt förslag? Känn av, alltså allt beror från person till person. Men vissa är ju jättehärligt att ta en bulle. Och med andra är det ju härligt att ta en korv. Om en tredje så är det härligt att ta en kaffe. Men om man bara säger, det låter som att det passar plånboken bra. Gå bara till 7-Eleven, du har alltid brick. På söndagar i Vivo i Jordbro, på lördagar på Rabatt också. Kaffekorv, det finns det med en deal, du kan köpa alla 3 för 49. Det känns som en grupp av, du kan få kaffe. Du köper sådana här stämpelkort. Jag har en polare,
Som han dejtar ganska aktivt. Du skyller mycket på polare nu bara. Ja, det här är inte jag. Hade varit jag önskar att jag kunde säga att det här var min historia. Okay, för då hade det varit lite roligare, men det är ju tvärt inte min. Okay. Men det var en snubbe, han skulle bo på hotell med en tjej. Och han har varit med andra kvinnor också på samma hotell. Nej, men nej. Och så kommer han till receptionen och så säger hon i receptionen, hon bara, ah, hej. Nej, vi dänger till hans namn. Vi döper han till Bengt. Vi säger inte Bengt. Bengt kommer till receptionen med sin date. De har sett kanske en gång innan. Så han går fram till receptionen. Och de bara, hej Bengt, välkommen tillbaka. Och så tittar de på tjejen och bara, och du också, välkommen tillbaka. Och hon bara, det är första gången jag är här. Förstår du? För andra var där, var andra gäris. Vad är det för idiot receptionist? Men jag har också haft liknande, fast du vet ju, jag har ju haft, när jag varit på en restaurang kanske, och då har det kommit fram ibland, när folk och så här, ja men hur gick det med den där reklamfilmen? Och han bara, jag är fucking bankman. Så bara play it cool. Ja, det är så. Play it cool. Men vet du vad jag har konstaterat? Alla killar blir kära i Kristina Petrosina. Ja. Varför lät du så förvånad? Jag blir bara fascinerad. Vad sjukt att alla killar blir det. Nej, det stämmer ju inte. Det stämmer visst. Det stämmer inte. Jo, jag känner dig bra. Och alltid, vi har haft så många diskussioner. Och jag brukar vara på 7-Eleven där du dejtar. Och jag har sett. Jag sitter med en tidning så. Jag brukar sitta med en tidning så, med ett hål. Så. Nej, men vi har haft många diskussioner, du och jag, om att män blir förälskade. Och jag tycker det är fascinerande bara. Om man aldrig har haft en riktigt lång relation, kan man ändå känna sig som en lång relationsperson? Frågar du fortfarande åt en kompis? Om man definieras som en lång relation, en kvart. Men jag tycker ändå att jag är en lång relationsperson, jag har aldrig haft en lång relation. Nej, men alltså, jag tycker det är en så fin tanke. Jag tänker så här, en lång relation, alltså... Första året, det är ju lite, det går ju rätt såhär snabbt. Ja, så länge har jag inte hållit, så jag kan tycka. Och det är såhär, jag tycker det måste gå 2 år innan man kan säga att en relation är lång. Skulle jag säga i alla fall. Vad säger du? Sen tror jag att man måste ha överlevt vissa saker tillsammans. Ja, en första resa, någonting tragiskt, någonting härligt, någonting kul. Ja. Och fått se alla sidor av. Ja, fått se alla sidor. Men, 2 år, har man inte hunnit göra det då, liksom? Ja, alltså jag fick ju äran att umgås jättemycket, på tal om hotellromantik. Segway in, tillbaka. Med en terapeut som heter Sattu. Och hon är, alltså tycker jag, Sveriges bästa terapeut. För hon jobbar mycket med Gift i första ögonkastet. Det programmet. Det är mitt favorit-tv-program. Ja. Och hon var ju med och fanns där som stöd under Hotell Romantik. Och jag sa, ställde exakt samma fråga till henne. När känner man någon? Och så sa hon, efter 7 år. 7 år? Mm. Jag känner ingen av er. Utanifrån. Främlingar. Främlingar. 7 år. Men 7 år, då ska man ju vara med om de här flesta livssakerna då. Besöka IKEA ihop. Köpa en korv. Alltså besöka IKEA ihop. Det är markering. Relationstest. Det är så här, om man gör ett officiellt announcement. Ja, det är som att säga att vi är ihop nu. Det är en bra första dejt tycker jag. Första dejt? Nej, lugn på. Exakt. Köpa ostivin upp. Ja, fast vänta, varför inte? Alltså jag kommer ihåg ett tillfälle för massa år sedan. Mm. Det var en kompis till mig. Nej, det här var faktiskt jag. Men det här var, alltså vi snackade 10-15 år sedan. Var det Bengt? Jag var säljare och jag dejtade en tjej och jag hade flyttat till stan precis. Och vi hade dejtat lite fram och tillbaka. Och jag tog med henne till IKEA. Mm. Och jag insåg att ta med en tjej till IKEA, det är att putta ring on it. Ja, så det kan man inte göra på första dejten. Ja, men för det är där du kollar på så här grejer till ditt hem. Och hjälpa henne in, hon får hjälpa mig inreda sånt. Exakt. Det är mycket. Och sen när du öppnar garderoben hittar du att hälsan har grejer i hennes kläder. Det är så det brukar funka. Det är fast. Jag tänker bara spåna mer första dejter. Alltså man vill också sticka ut. Om man är en sån som går på första dejter mycket, som din polare, så vill man kanske ha någonting.
Att du vill bo där. Alltså, får passa dig. Men man kanske vill ha något som sticker ut. Alltså, jag hade ju en gång så här, en person som var så här, ska vi åka skridskor? Och det kommer jag alltid komma ihåg. Mm. Ni gjorde ju inte vi det. Du bröt dina vrister eller? Gick så här, jag tror på det här med skridskor. För jag gick ju förbi Kungsträdgården. Jag såg på det. Ja. Hur ofta ligger du och tänker på det? Med skridskor. Nej, en gång tänkte jag på det. Men jag bara, för jag tänkte så här, okay. Det här kanske är en bra dejt. För jag tänkte, det här kanske är en bra dejt. Kan jag rekommendera till min kompis. Men jag bara så här, det måste vara ändå lite mäckig dejt. Att man ska ta på sig skridskor, hyreskridskor, alltså, luktar chara. Ja, men skridskor, om du inte kan åka, det är fan tufft att åka skridskor. Ja, men det är alltså. Det jag menar, det är lite risky business. Du har sett det på filmen och går runt såhär, hand i hand, och piruetter och du fångar henne sådär. Ah. Men det händer ju inte riktigt nej. Sådär, om inte folk kan åka skridskor. Kan du åka skridskor? Ja. Okay. Eller, nej, alltså gud, alltså såhär, hobbyåka. Alltså hade du skämt ut dig om du gick på en skridskodejt? Nej, var det lite så här härligt, charmig. Ja. Du får hjälpa mig upp. Nu, en fråga. Om du går på en skridskodejt med en kille. Mm. Han tar på sig skridskorna. Mm. Sen han börjar åka som riktigt så NHL-spelare. Ja, sen han kommer fram med så riktigt tryhard. Ja. Är det... Nej, en ick. En ick. Men det är också en ick om han är riktigt dålig och ramlar. Okej, okay, så du måste ett mellanläge. Mellanläge. Men Bella, du är en gammal hockeyspelare. Ja, jag är hockeyspelare. Om du hade gått på hockeydate om du inte hade... Jag hade gått bakåt skär. Men då hade du gjort den där när man korsar sina fötter såhär. Ja, exakt. Sånt som så de är på. Ja, jag sätter mycket i bajarna. Det där är minimum. Men hade du börjat flexa dina hockeyskills då, göra piruetter? Ja, jag gjorde sådär. Rakt ansiktet bara. Nej, men grej. Det är också skillnad för att när man spelar hockey... Det blir helt annan balans när du också har en klubba som du kör med. Om du kör utan så här vanligt, då är det så här på en sån här, vad ska man säga, ställe där du åker runt. Ja. Det är inte så att man får för sig att bara köra värsta överstegsgrejerna. Liksom. Ja. Men varför slutar du med hockeyn? En skada. Jag hade spelat en NHL om inte mitt fucking knä. Ja, jag var alla någonsin. Jag var på väg till ändå. Sen när jag skulle kontraktet, då bara... Och sen så, nej, men... grejen är att jag gick i hockeygymnasium, Matti. Jag spelade fan jättelänge. Jag spelade i mitt liv. Jag slutade bara för typ några år sedan, men då spelade jag lite på Latch Live. Alltså, hockeygymnasium känns jätteoseriöst. På vilket sätt? Nej, men jag kommer ihåg, för min bror ville gå fotbollsgymnasium. Ah. Och min mamma bara, är du dum eller? Jo, du måste gå till skolan, lära dig matematik. Jo, men vadå, det beror på vad det är för skola. Men man lär sig. Det är inte så att du går dit och bara, det här är en puck. Men det känns ju som att jag tror man går. Om man går hockeygymnasium. Du har ju mattelektioner i svenska. Det känns som att... Det känns ju som att han som gick hockeygymnasiet, han blev ju inte advokat direkt. Nej, men det... Men det har väl gått jättebra för bussen. Ja, men du... Mamma hos advokaten. Jag frågar åt en kompis. Jag bara tänker, det är lite oseriöst. Ja, men grejen är så här... När jag gick i skolan generellt, jag var ju så jävla ointresserad av skolan. Men jag pallade inte bry mig om historia och allt vad fan det var. Men hockey? Men jag var så jävla besatt av min sport. Och hockey var, det var det jag vigde min tid kring liksom. Men du har ju alla grundämnen och massa ämnen därtill. Sen har du bara att du får mer... Typ vi hade så att vi hade träning varannan dag i skolan också. Så att skolan tillät mer att de som hade sina specialidrott fick satsa mer på den. Gud vad du som är föreläsare från hockeygymnasiet. Och just nu tar vi emot ansökningar. Men jag skyndar. Men för dig som är iranier. För dig som är iranier. Du kan måste ju vara genom tidernas enda iranier vars föräldrar tillät deras barn och inte bli tandläkare och gå hockeygymnasiet. Det är jag och Mika Sibanyan. Hur sålde du in det här i hushållet? I hushållet? Nej, jag sa bara det finns en skitbra tandläkarlinje där man spelar hockey. Keo, du... ska jag säga Kristina eller Keo? Du bestämmer helt själv. Men du blir arg när jag säger Keo privat. Nej, men, men nu, vi är i offentligheten. Okay. Vad ska jag säga? Jag säger Kristina, jag har bestämt mig. Säger man Kristina eller säger man Kristina? Du säger Kristina. Kristina. Berus. Ska vi prata ryska resten av avsnittet? Tänk dig de hockeyspelarna. Vad är det med dem? Om du och jag går ihop och skaffar barn. Svensk-ryska hockeyspelare, så där. Ingen av oss är ju dock svensk. Nej, just det. Snart 6 år har jag gjort YouTube-videos. Men du... Det är helt sjukt, jag såg ju din första YouTube-video. Ja. Och du, men du är... Alltså, du gjorde YouTube innan jag visste att det fanns YouTube. Yep. Du måste ju vara en typ en av de första svenska YouTubersen någonsin. Ja, kan du vara avdankad? Jag är avdankad. Men hur gammal är du förresten? Jag är 26 år. 25 år. När började du? När släpps det här avsnittet? Det här släpps nästa vecka. Jag är 25 år
i några dagar till. Men du blir... Sen ni kan gå in på Instagram och gratulera 27 februari. Men för 11 år sedan så gjorde du en YouTube-video. 11 år sedan? Ja. Mm. Då var du alltså 14. Nej, vill du höra en hemlis? Vill ni höra en hemlis? Aha. Det här är den första... Det är inte värt att hacka min YouTube-kanal, det är inte det jag säger. Men det här är den första officiella videon. Ja, det finns olistade. Det finns olistade. Vänta, är det här du? Så det finns klipp tidigare än 11 år sedan. Men innan vi kollar på det här... Innan vi kollar på nej. Det var 5 år sedan du la av med YouTube, eller hur? Plus minus. Oh. Typ när jag började så slutade du. Jag är på upphouse. Du kände it can only be room for one Russian person. Mm. Men var, och då hade du gjort YouTube i hur länge då? I typ 5-6 år? Mm. Jättemånga år. Hur var det att sluta med YouTube? Mm, ska vara ärlig där. Och då så tyckte jag lite grann att det var skönt. För att jag längtade ganska mycket efter kollegor. Och jag ville lära mig ganska mycket. Jag märkte också att jag började upprepa mina videoidéer. Och märkte att jag inte utvecklade så mycket. Och då började jag jobba med Talang och tyckte att det var jättekul. Och sen så har det ju kommit perioder där jag saknar YouTube skitmycket också. Du började så ung, så måste det varit så mycket av din identitet. Mm. Alltså 14 eller 15, alltså du är ett barn. Mm. Alltså jag började när jag var 22 eller vad fan jag var. Så att jag hade ändå liksom, det har inte, alltså hade jag slutat med YouTube, jag hade fått identitetskris. Men jag hade ändå så här, det hade inte varit, det är din uppväxt det här. Mm. Det blir en annan grej, du måste varit så här. Det måste känns konstigt på något sätt. Men det är ju så sjukt att få se sig själv växa upp på YouTube. Och jag tycker också att det är väldigt lustigt. För jag fick väldigt mycket ofta frågor förut. Varför började du med YouTube? Och grejerna, jag tror det var i samma veva som Gina Dravi och William Spets och Clara Henry. Att vi visste inte vad YouTube skulle vara för någonting. Man tänkte man lägger upp skit där. Och sen så. Och så började folk kolla. Jag tycker också det är väldigt kul att folk som har upptäckt YouTube-kanalen på senare år säger men gud, du har lärt dig prata svenska. För jag hade jättemycket brytning första åren. Men jag måste bara fråga, vad la du upp för typ av innehåll på din YouTube? Typ, jag hade inte så jättemycket kompisar. Så jag klädde ut mig till olika karaktärer och gubbar och liksom sketcher. Mm-hmm. Okay. Men om vi kollar, det här första videon heter Det är aldrig med stora bokstäver mitt fel. Jag var på så bra humör när jag kom hit. Innan vi playar, kan du bara berätta, vad är det, berätta om det här mästerverket. Jag sitter i mitt rum. Klippet är 1 minut och 12 sekunder långt. 112. Och det är ett rop på hjälp, kan man säga. Okay. Men var bor du här någonstans? I Dalarna. I Dalarna? Okay. I Dalarna, jag har kommit hem efter skolan. Och jag tänkte prata in i kameran. Okej, okay, tripplay. Det ser ut som en liten... Det ser ut som en liten åsna varje gång jag spelar in video eller liksom så här, som överkör av ett SJ-tåg. Jag ser helt offside ut på kameran. Tänk om jag gör så i verkligheten också. Ja, jag får ta med mig en kamera till skolan och spela in hela dagen. Okej, jag har nyss kommit hem från skolan och jag tänkte sätta mig och göra typ riskakor eller vad det heter. Men det blir förmodligen inte av eftersom det börjar... Alltid blir något kaos i köket varje gång jag är där. Men det är inte mitt fel. Det är aldrig mitt fel. Eftersom förra gången så började det brinna så här. Och jag har fortfarande märken kvar. Men det började brinna när jag skulle fritera rök... när jag skulle vad svårt. När jag skulle fritera lökringar. Men det är inte mitt fel. Det är spisens fel. Ja, men inte... Ja. Ja. Okej, jag ska tänka... Sen tänkte jag sätta mig och plugga mat. Och sen tänkte jag sätta mig och fixa lite inför utvecklingssamtal. Gud vad svårt det ska vara att prata. Ja, men nu är det mamma som ringer, hej då. Nu är det mamma som ringer, hej då. Jag måste bara fråga, sa du såhär, jag ska göra riskakor? Jag ska göra riskakor som den äkta influencer man är. Men du, Bessemma, det kommer inte bli av. The big plan, sen blir det inställda. Ingenting. Men så gör man riskakor. Vad tar du ut dem i förpackningen? Vet du, det blev inte av, jag bryr mig inte. Nej, hon drog längre redan då. Alltså, på grund av rådande omständigheter blev det inställt. Det blev inte av. Men jag älskar ändå så här, att du satte dig ner och bara... Nu ska jag prata lite. Men också så här, jag tycker... Jag fick ofta frågan, varför ska man starta, eller vad ska man prata om med en lyckad YouTube-kanal? Alltså, ha någonting du kan prata om. Ja. Sätt inte bara på kameran, för då blir det så här. Men kolla på det nu. Ja. Fortfarande lika mycket skit. Men jag tycker inte du var så dålig på svenska. Tycker du inte? Nej, jag tycker det är bra. Ja. Men när kom du till Sverige? 2005. Hur gammal var du då? Jag var nästan 9.
Okay. Men du pratade lite med Ramål då? Lite mer Ramål och lite mer... Men sen så gick jag, shoutout till Gulleskolan i Göteborg. Jag gick ju på Gulleskolan där det var väldigt mycket olika nationaliteter. Och då fick jag någon släng av... Alltså väldigt oskärmigt då med tanke på att jag ser ut som Kristina från Duvemåla. Men jag gick runt och sa, walla bror habibi! Jag är alltså jag kan inte, man kan inte gå och använda laksho man inte vet vad det betyder. Nej. Bara sätt det ner, det är svennebanan. Men, om du kollar, men den tjejen som var på den här videon vi precis såg. Ja. Vad drömde hon om? Oj, hej Carina Bergfeldt. Ja. Men alltså jag tror inte ens att jag drömde inte att man kunde göra någonting sånt. Jag drömde om att bli väderuppläsare. Varför det? Men jag tyckte att det var lite kul att stå framför en sån här tv och liksom säga det kommer bli kallt i Åmål. Men jag drömde aldrig om att göra det här på riktigt. Alltså fram tills att jag var kanske 18-19 så satt jag och googlade på tal om gymnasium och sådär. Till att jag skulle söka in på juristlinjen. Jag var ju seriös. Jag älskar skolan. Och, men varför gjorde du inte det då? Voilà. Eller kanske gjorde du det? Fy, jag måste sluta. När insåg du att så här, din YouTube-kanal skulle ta fart? Men det tog ju aldrig fart. Jo, men du har ju mycket subscribers. Ja, men många som avprenumererar också nu. De är så här, hon är avbankad, vad fan ska vi prenumerera på henne för? Nej, men du måste ju ändå känna någonstans att folk kollar ju på det här. Ja, men det gick ju, för du hade ju ett klipp. Alltså, jag kommer ihåg det här så tydligt. När du skulle recensera Jockey Boys. Ja, ju DJ-grej, ja. Ja, och då kommer jag ihåg att det var ett klipp som blev viralt över en natt. Ja. För mig så gick det ju väldigt, väldigt långsamt, sakta men säkert. Men jag tyckte det var ganska skönt. Att så här vänja sig lite grann. Så här, nu är det 3 personer, nu är det 4. Men vilken ålder var du i när du hade blivit erkänd YouTuber, skulle du säga? Hur gammal var du då liksom? Här var du ändå 14. Gud, jag vet inte. Men jag minns att jag kanske var 15 när det var någon som kom fram till mig första gången. 14-15. På Liseberg. Ja, det är ändå tidigt. Det är alltså. Sjukt. Ja, men hur påverkade det dig på något sätt? Eller? I unga åldrar, folk ändå visste vem du var. Nej, på gott och ont. Jag tycker ju också att 99,9% av alla är jättesnälla. Det är ju det. Man pratar väldigt ofta om näthat och sådär. Men jag blir... väldigt glad, du vet, så många är väldigt schyssta överlag. Så jag tycker bara det har bara gett väldigt mycket energi och varit fint att få träffa så många snälla människor. Sen tror jag att man har blivit så här lite mera kanske. Jag menar, så du har ju gjort saker med huvudet. Jag ska inte säga det som här. Nej, don't do drugs, kids. Only do absolut vodka. Nej, drick inte heller. Drick Coca-Cola. Coca-Cola Zero. Drick Cola. Exakt. Ja, men berätta, vad har du gjort med dig i det här YouTube? Nej, men det har väl gjort kanske lite mer att... Alltså för att nu är inte jag är långt ifrån någon så här Ingrosso eller så. Eller, men det har ju också ändå varit att man har varit van vid att folk kanske känner igen en och tycker och tänker om en. Ja. Så från den början så var det väl ganska svårt att akklimatisera sig till att folk visste någonting om dig innan du visste någonting om dem. Ja. Som du sa, den här tjejen med, som hade skor. Ja. Det var väl kanske inte så här, när jag kanske var på någon hemmafest hos någon ny kompis när jag var yngre. Så visste de redan. Mm. Så det var ju lite speciellt. Men om du hade kunnat spola tillbaka ditt liv, hade du gjort något annorlunda? Alltså jag hade börjat spara ut min lugg för mycket tidigare. Alltså, vad är det som pågår? Ja, men när jag ser på den här videon, då tänker jag på den här låten. Alla think I said, alla think I said, alla think... Där. Tack. Tattoo. Tack så mycket. Varför tänkte du på det? Det är riktigt tattoo-aura. Okay. Vad är tattoo-aura? Nej, men tattoo, det är så jävla kul. Det är lite de som vet om det. Ja, men jag har inte tänkt på det på flera år. Men vi skulle ha skolavslutning på Bergaskolan. Och då skulle alla sjunga så här. Jag ska, vad heter det? Kohagen grön. Jag gör så att blommorna är på. Och då kom jag upp och jag sa till alla lärarna. Jag ska göra en spektakulär show. Jag vill inte, vilken låt ska du sjunga då? Så det inte krockar med några andra elever. Jag vill inte säga vad det är. Och då går jag fram, tar mikrofonen i kyrkan då. Och sjunger Tattoo. Du skojar! Vilken låt? Nej, men alla things I said. Oh my god. Det var fruktansvärt.
Men det är en banger. Det var fruktansvärt. Men att du inte fattar eld i kyrkan. Ja, det... Men hur sjöng du den då? Var du så här, du alltså, känns... eller stod du bara där och bara... Nej, men nej, jag tog i instrumental. Oh, men det känns ju också som ett brott mot kristendomen. Ja. Men var det ju så stängd av dig, Micke? De har lärt mig göra hela något. Eller de lät mig köra klart. Ja. Och det är snällt men de visste, gud, hon gör ju karaktär. Mm. Bara, på internet. Hon har inte så mycket kompisar, låt henne. Om du hade fått välja ett program att se Berre i. Mm. Om du skulle säga, vart hade du velat se Berre i TV-rutan? Hockeylördag. Hockeylördag. Hockeydags. Alltså jag svär, budet, han kan allt om sport ju. Ja men du hade varit så sjukt bra kommentator. Ja, är det så? Ja, ja med lite spice. Alltså, lite spice. Ja. Lite jag lite bara, girl. Äggar. Pum, pum. Åker till Gullighetsskolan. Men tänk, kan du säga Berre i så? Hockeystudion på Simor. Men okej, okay, men bortsett från hockeysport då? Fotboll. Men något annat som inte har med sport att göra. Så att, men fan vad du ska vara Peter i min fråga. Jag får väl tycka att du passar jättebra. Om vi skiter i hockeydags där folk inte tänder i käften. Finns det något annat jag skulle kunna passa i? På spåret. Nej, jag, jag skulle vilja se Berra i någonting där han utsätts för saker. Mm. Alltså när Berra var med i Fångarna på fortet. De frågar ju innan fortet. De bara, är det någonting du inte gillar? Och för mig, jag bara säger, jag kan brösta alla insekter och skit. Jag vill bara inte gå in någonstans där jag inte får plats. Det är det enda jag. Bara alltså, han bara, jag gillar inte insekter, höjder, eld, vatten. Kortväxta människor. Jag kan gå ut och nicka bara. Vad gör du här? Så, jag vill se Berra i Robinson. Eller Let's Dance. Men brorsan, ska jag vara deltagare eller programledare? Deltagare. Nej, det är aldrig livet. Vad drömmer du själv om? Vilket program hade du slaktat? Jag vet inte. Jag tänker ju aldrig sådär att jag skulle slakta något speciellt program. Jag tänker bara att såhär... Jag vet inte. Jag är ganska anpassningsbar som människa. Om jag bara får lite tid på mig och sätter mig in i det. Men jag har ingen så här, det här programmet skulle jag vilja göra. Om Let's Dance hade ringt, hade du tackat ja? Alltså att vara med som deltagare? Ja. Som proffsdansare? Jag vet inte. Jag har ju er som jag kan fråga som bra mentorer hur det är egentligen. Men jag vet ju att när du gjorde det sist så var det ju väldigt tidskrävande. Ja. Och ni gjorde det samtidigt. Men det var väldigt bra varumärkesmässigt. Alltså folk brydde sig liksom. Men var det liksom, var det liksom värt slitet? Eller var det liksom, fick man offra väldigt mycket för att vara med det? Vad tycker du? Eller du kan börja. Ska jag börja? Jag tyckte det var jättekul. Men jag tror att jag gick in för det lite... För hårt eller? Lite för, alltså så här, lite duktig flicka syndrom. Typ du var, att allting ska vara perfekt. Men du var jag tror vi båda var väldigt emotionellt investerade. Ja, jo, tack. Men jag var också så här, i mitt bakhuvud. Att jag bara, det här är bara en till grej. Mm. Jag skiter lite i hur det går. Bara jag gör mitt bästa. Mm. Men alltså, för dig, du grät varje fredag. För du bara, det är på liv och död här. Nej, men inte på liv och död. Alltså, jag visste också att det är tv-produktion. Men jag älskar ju att dansa. Så jag tyckte att det var så. Jag får inte till den här chabre sabare. Ja. Ja, men jag kan tänka mig också, man är väl i någon bubbla när man håller på med det där också. Så att det känns ju mycket. Ja. Men jag var lite förvånad över hur gärna jag ville gå långt i det jävla programmet. Ja, verkligen. Men framförallt när Carola åkte ut. Ja. Eller hon hoppade av. Hoppade. För då visste jag. Alltså jag kom efter första programmet. När jag för innan jag visste inte om jag kunde göra det här. Så vi gjorde ett nummer. Jag bara okej, nu fattar jag. Mm. Då visste jag att jag tror jag kan gå långt. Så jag ringde Robin och jag bara ställ in allt. Nu ska jag dansa långt så in i helvete. Och sen när Carola hoppade av. Då var det längre inte en kamp om andra platsen. För du kan inte tävla med Carola. Nej. Det går inte. Nej. Det går inte. Det är, i Sverige det är kungen, Zlatan, Carola. Ja. Yeah. Men man märkte i det programmet att hon hade star aura. Alltså, nej, alla var bättre betuttade. Nej, men vi alla var förbannade också efter första. Vi skrek på varandra. Alltså vi skrek på alla i vår närhet, jag och Robin. Det var Let's Carola, va? Ja, det var Let's Carola. Men det var verkligen så. Om de skulle prata om mig, då var de tvungna att säga. De bara, Alice är född 1993. Det, och då släppte Carola främling. 20 år innan Carola tog sina första steg. Exakt. Men det sagt, det är inte hennes fel. Hon är otrolig. Och jag fattar produktionen. De har säkert med hur många miljoner de betalar. Och kunde lika ge ett betyg till sig själv. Hon bara, jag får en 10. Alltså det var ju så här. De bara, wow Carola, när du gick så där baklänges. Hon bara, men det var inte meningen. Hon bara, 10. Alltså de var ju väldigt så där. De var ju väldigt så här. Allt hon gjorde, det var så här 10, 10, 10, 10. Men det är också, jag tror, för de har betalat mycket för att hon ska vara med. Alla kollar för att hon är med. Alltså när Carola hoppar. Men vem fan kollar för oss då? Bro, vi tappar, du ska sitta på tv. Lyssna, vi tappar. Vi tappar 1,5 miljon tittare. Ja, nej. Så varje gång du vinner, de bara nej. Nej, du sjunker. Nej, men det var ju så här sjukt att så här. Men, alltså de tappade typ 200 000 tittare när Carola hoppade av. Är det så? Ja.
Alltså, det kunde de inte bara lagt den i hörnan där alltså, sista avsnittet? Varför hoppade hon av? Det finns konspirationsteorier. Ja. Vadå, hon fick sådana parol och tagga eller? Nej. Hon bara, jag tog som kostnad. Grejen var såhär. Carola var bra på att dansa. Men hon var inte bäst. Oj. Men jag känner inte att jag är rätt person på att uttala mig. Vet ni, det är så jävla... Det är nu att tala ut. Det är fruktansvärt skönt. Eftersom jag har hållit på med det här sedan 2005, att vara den som är mest mediatränad här inne. Ja. Kolla in i kameran där, se vad det sa. Vi gick hockeygymnasiet, vad menar du? Berätta ut. Det är Pelsmorgan där. Faktumet är. Vem var bäst på dansen? Filip Lamprecht. Och han vann. Ser man Lamprecht, ja. Inte Lambrecht. Vad tyckte du om din egna insats? Nej, men jag var väl bra. Jag kanske också var jättebra. Vad tyckte du om min insats? Otrolig. Jag var säker på att jag skulle åka ut mot dig. Åkte du ut mot honom? Jag åkte ut mot Anis. Ja. När åkte du ut? I semifinal. Men... Jag vet, det har jag aldrig sagt till dig, jag vet hur många röster det skiljer sig mellan dig och mig. Nej, det kan inte vara och många. Den faktan jagar mig om nätterna. Säg. Det kommer jag inte säga. Nej, men du måste säga hur många antal. Det kommer jag inte säga. Är det över 100? Det kommer jag inte säga. Varför inte då? Men det är få. Vad spelar det för roll? Är det så? Men jag tycker att du var duktig. Du var grym. Du var... Alltså grejen är så här, hade du fått den platsen? Var... Jag älskar att du ska köra. Nej, du var duktig. Jo, men jag hade också... Nej, du var... Otrolig. Du hade ju också åkt ut en gång. Och sen fått komma tillbaka. Men tryckte i mitt ansikte då? Vadå hade du åkt ut? Ja, men jag hade... När du påminner mig om de här få röstarna emellan. Bror, du pratar om att Carola går upp, sen du åker ut och sen du kommer tillbaka i programmet. Helt sådär. Ja, det är ju orättvist. Nej, men det var... Och sen vet du, hur är plötsligt hon vet om röstningarna också? Ja, men hur är det bara som aktier? Okej, det låter... Nu kommer det låta som en hockeyskada. Men jag var ju på sjukhus i 4 dagar. Varför då? För att jag ramlade på nacken. Vadå, man går väl inte så bara... Aj! Eller? Nej, men det var väl något lyft, eller? Ja, det var ett lyft. Ah! Så det var... Och det skadade programmet? Ja. Men jag vill bara säga mitt om Carola. Så innan vi glömmer det. Okay. Jag tycker hon är otrolig. Carola, wow! Och har du träffat... Alltså, när du träffar Carola, det är som att träffa Zlatan. Alltså, hon har en aura att du är statist i filmen om hennes liv. Men jag kommer aldrig glömma, alltså för som sagt, jag är absolut mer tränad. Men när de frågar mig, Keyyo, hur känns det att vara här? Du brinner för dans. Och jag kommer ihåg att jag svarade i första direktsändningen. Ja, men framförallt så brinner jag för andas Carolas luft. jag kommer på mig själv, varför säger jag det här? Nej, men det är inte, fast det är Carola. Det är Carola. Hon trollbinder dig. Ja. Men jag tror så här, rent dansmässigt så var hon inte bäst. Hon kanske hade kunnat bli, men jag tror också att hon visste. Även fast hon fick högst poäng hela tiden och det var Let's Carola. Så tror jag också att hon visste att rent dansmässigt var hon inte den bästa. Du vet att du gräver dig själv till en rubrik på Aftonbladet. Just nej, det gör jag inte alls. Men samtidigt, alla vet att Carola, hon kunde gå ut och säga hej. Och så hade hon ändå gått vidare i de första 10. Men jag tror att hon med sig själv kände att så här, även om jag vet att jag kan vinna det om jag vill. För att svenska folket älskar mig för jag är Carola. Så tror jag inte hon ville vinna på det sättet. Du, din samtalsterapitid är slut. Men vi fortsätter nästa tisdag. Förlåt, det är också 2,5 år sedan. Det här, vidare, Anis, nej, jag har det. Det här är min teori varför hon hoppade av. Men det är gott, alltså... 900 dagar sen sist. Ja. Kolla, det här han pratar ut med. Jag håller handen med min robot här. Oh, nej, men jag tror bara att hon visste att hon inte var bäst och hon hade vunnit. Och jag tror inte hon ville vinna om hon själv inte kände att hon var bäst. Jag kan ha fel. Men jag vill också säga, jag älskar Carola med en brinnande passion. Du är det finaste vi har. Du har grävt i gråten så djupt just nu. Som en hederlig svensk så kan jag många, jag kan de flesta Carola-låtar utan till med det här. Och jag är glad att här det finns en linje. Ser ni den här linjen här? Det betyder allt som är hitåt har ingenting med det som är ditåt att göra. Tack. Men det var, så kan det vara. Men innan vi ska avrunda så ska vi kolla på lite mer hotellromantik. Berätta, vad har vi, vad ska vi titta på? Det vi har här är från senaste avsnittet, näst senaste, då det är dags för rave. Och då är det Tore som är liksom rave-expert som håller den här kvällen. Och så här tycker Merja om ravet. Jag tycker att fler pensionärer ska ta sig in i skogen och gå på det. Jävla Burning Man. Det här är frigörande för hela kroppen. Ät lite chips och kanske ta en öl innan. Jag äter bara chips. Magi.
Jag älskar Merja. Ja, det där är min spirit animal. Vi alla har så mycket att lära oss från Merja. Min president, där är Tore. Ja, det är otroligt. Nu är det ju bara 2 avsnitt kvar. Då får man se hur det har gått. Tror du nästa säsong blir fler avsnitt? Vill du söka? Eller? Nej, men jag bara frågar. Med tanke på framgången. Jag har ju inte det som krävs. Jag vet inte. Är det så att den här säsongen var lite på test och nu när det blir succé så tror du kommer de liksom höja budgeten för nästa säsong? Nej, alltså budgeten har inget, alltså vi har ju abonnerat ett helt jättefint hotell i Alperna som bara gästerna får checka in på. Det har ingenting med budgeten att göra hur många avsnitt det är, utan jag tror att man kände att det var bra att... Att det räckte med 6? Mm. 8. 8. Ja, det, research. Nej, jag menar alltså att det räckte med 6 här. Bland gamlingarna. Och så, tjena till Carola. Hur ska man göra om man ska liksom charma Kristina Petrona? Var snäll och rolig och bjud på korv. Oh. Är det så? Mm. Oh, det kommer bli många ansvar. Jag kan också berätta att jag har försökt med det här. Det funkar inte. Exakt. Hon bara, jag är sjuk. Kul att du kom hit, Keo, Kristina Petrosina. Tack så mycket, Anis. Tack så mycket, Berors. Hur känns det bara nu säsongen igång? Det är fantastiskt. Det är jävligt nice. Kan du också berätta vad du gör här näst? Vad kommer... Jag ska ta lunch med... Jag menar generellt, vad händer i livet? Ja, det är... Och se, man håller tummarna för kanske fler TV-projekt. Oho. Du är lika hemlig som Russian government. Okay. Vi förstår det. Vi förstår det. Ja, men det är det vi får avrunda. Men vi är tillbaka nästa måndag som vanligt klockan 16.00. Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Tack för all kärlek. Tack för all support och vi ses. Nej, vi ses. Mother och baba. Hej, hej. Okej. Hej då. Jag rätade aldrig på ryggen när jag satt. Nu. Hej då.